ska tala om tandläkarskräck, du och jag. Ja. 38 000, jag säger det igen, 38 000 svenskar lider av tandläkarskräck. Hur ska vi hjälpa dem, Johan? Ja, vad fan vet jag. Jag kan ju naturligtvis gå ut på gatan med min Black & Decker och erbjuda alternativ om de vill. Men jag tycker inte att siffran är speciellt anmärkningsvärt. 38 000 har problem med det. Jaha. Och resten av Sverige har problem att betala skatt. Så att, Men du, alltså, hur ska vi hjälpa de här 38 000 med tandläkarskräck? Du har inte svarat på den frågan. Black & Decker låter lite fisa, du, jag kan... Vad är det du ska ordna? Va? Vad är det du ska ordna? Nu ska jag få... Nu ska jag fixa en snygg brud. Eller vad, jag fixar en brud. Hon ställer upp på allting. Varför vill du fixa en snygg brud? Jag behöver ingen snygg brud. Någon och kryper in. Jag fixar det. Jag lovar det. Ring mig imorgon så får du. Hur ska du fixa en snygg brud till mig då? Va? Hur ska du fixa en snygg brud till mig då? Hur ska du fixa en snygg brud till mig? Kan du svara på den frågan? Okay. Men du, vilka knep skulle du vilja ge till dem som är rädda på tandläkaren? Ja, ta inte in på någon jävla husvagnscamping i alla fall, gjorde jag. Alltså den där jävla semestern jag var på. Min fru som tjatar om att vi ska semestra svenskt. Jag blev så förbannad. Man tränger sig in där med den där jävla husvagnen jag hade hyrt. Och backar in och bredvid ligger någon jävla kille med någon kanot och pratar om Göta kanal och tycker att det är roligt att bo i tält. Vet du, jag pissar på hans jävla tälttyg på natten där. Och det, är det någon som har försökt att sova på en campingplats en lördagnatt? Har ni försökt sova? De här jävla ljuden från tv-antennerna som vinglar, det är som en jävla symfoni, vet du, med sådana här vickande husvagnar. Det gnisslar och rasslar så det går för fan inte att sova. Det vad har det här med tandläkarskräck att göra? Ja, det kan man fråga sig. Ja, verkligen. Jag undrar det. Det är en jävla bra fråga. Vad har din husvagn semester med tandläkarskräck? Vi har här samlats idag på ditt bröllop och den stora frågan på alla släppar, det är vad det här med husvagnssemestrar har att göra med tandläkarskräck. Och du har ju alltid varit något av en både husvagnsförare och husvagnsknullare. Va? Det har du varit. Det får du inte hyckla med så här i denna kristliga högtidspunkt. Du har knullat på campingplatser, gosse, så att jag har vinit i de här jävla antennerna. Ja, fortsätt gärna. Vi har samlats ikväll för att du har valt helt bisarrt att gifta dig tvärt emot din egen läggning. Jag vet inte vad som flög i dig eller vad denna kvinna har som tillfredsställer dig mer än vad din drift kan göra. Men jag vill i alla fall skåla. Och så vill jag se dig på Hotsy Totsy Club som vanligt imorgon klockan 20 med grabbarna. Hotsy Totsy Club. Men du, det är en privat klubb vi har. Ja, jag förstår det, men Hotsy Totsy Club, har det med tandläkarskräck att göra? Alltså vi pratar om tandläkarskräck, Johan. Ska man ha rätt att bli sövd om man är rädd för tandläkaren? Kan vi ta det sen eller? Ja, visst. Men vad ska du göra nu då? Varför ska vi ta det sen? Vi ska... Sådär, ja. Nu vart det nya kemikalier i kolan. Ja, jag ska operera här. Du ska operera här. Jag har en hjärnpatient här som har fobier av olika slag. Och det är en jävla geggamoja i skallen på honom. Jag begriper inte hur det här funkar. Men vi får väl lägga ett snitt och se var vi hamnar. Vad sa du hade en fråga? Jo, jag hade en fråga här. Ska man ha rätt att bli sövd om man är rädd? Ja, det är ju kul att bli sövd, men det är inte så roligt för den som opererar. Nej. Jag får ingen att prata med.